Kondensatorer har två olika grundfunktioner. Dels kan den lagra lite energi, som ett pyttelitet batteri ungefär. Och dels så leder den bara växelspänning. Och det är de här två funktionerna som man använder sig av när man tänker sätta dit en kondensator. Men vi börjar här uppe. Jag ska se. Jag ritar dess. Oj, jag brukar inte rita med röd färg. Så jag tar bort det. Vi börjar. Schemasymbolen ser ut sådär. Och den kommer sig av att inuti kondensatorerna så finns det två stycken plattor i elektriskt ledande material. Kanske någon aluminiumfolie eller så. Och däremellan har man någon liten gegga. Och det där gör att energin inte bara kan åka rätt igenom utan man kan spara den. Som i ett batteri ungefär. I batteri har man också två stycken poler med någonting in emellan. Men exakt hur den där kemiskt funkar, det tänker jag inte prata om i den här kursen. Utan vi nöjer oss med att det här är symbolen. Vissa kondensatorer måste man vända åt rätt håll. Då ritar man dit ett litet plustecken. Och så säger man att där måste plus på kondensatorn vara. Om man kollar den här kondensatorn här bort till exempel så har de markerat minussidan. Och det benet är också lite kortare. Och då ritar man ut den här symbolen så säger man vilket ben som är vilket och man säger plus. Då. Den här kondensatorn här och den här, de har inte något plus och minus ben så att de har den här symbolen. Vissa kondensatorer kan man vrida på. De här kan man stoppa i en liten skruvmejsel och snurra. Det innebär att dess värde är inställbart då. Vi pratade i resistorer så pratade vi om att det fanns potentiometrar som man kunde vrida på med en ratt och få olika motståndsvärden. Och här kan man också få lite olika värden på kondensatorn om man vrider på den här. Så ser de naturligtvis lite olika ut, det ser ni. Och mestadels beror det på hur mycket energi de kan rymma då. Och hur mycket rymmer de då? Ja, men man pratar om kapacitans. Att en kondensator har en viss kapacitans. Den här kapacitansen den betecknar man med C. Och mäter i farad. När vi pratar resistorer så sa vi att en resistor hade en viss resistans. Man betecknar den med R. Och man mäter den i ohm. När vi pratar kondensatorer så är det alltså kapacitans. Man betecknar den med C. Och mäter den i farad. Det innebär att om man skulle kunna ha en liten kondensator som den här då. Då skulle den kunna vara på 10 picofarad. Och picofarad är ju tusendel av en miljontedel då. Ja, det där sätter ju kondens när man sa det så. Men pico är ju väldigt, väldigt litet. Det är sällan som ni har en kondensator som är på en farad. Det finns, men det är inte så ofta. Så den här kondensatorn här, den är lite större. Den rymmer lite mer energi. Och den här är kanske någonstans mitt emellan. Det finns olika märken då. Man kan säga att man vissa kondensatorer till exempel märker man med en mikrofarad till exempel. Och det finns ju naturligtvis många olika att välja med. Det finns ju 2200 mikrofarad. Och, ja, precis lika väl som det fanns motstånd av massa olika värden så finns det också kondensatorer med massa olika värden. Alla värden finns inte, precis som det var när vi pratade om resistorer. Utan man måste välja det som är närmast då, till exempel. Och vad använder man det här till då? Jo, men ett exempel är ju om vi har vår... Nu ska vi se, här skickar vi in signal. Och här borta tar vi ut signal och så sätter vi en kondensator mellan de här då. Så här har vi plus och minus, plus och minus. Om man skickar in här borta ser ut så här. Det kommer ut från en diodbrygga till exempel. Så det är ju DC, men den är lite ful. Här uppe finns det spänning, men där nere i mitten är det ju ingen spänning alls. Sen blir det spänning och så är det ingen spänning alls. Så blir det spänning och så vidare. Om man kopplar den här till elektronik så kommer elektroniken att stängas av med jämna mellanrum. Och det funkar inte alls som ni har tänkt det såklart. Men om man kör där i en kondensator och tittar på vad som kommer ut. Då kommer det ut så här. Då kommer det ut samma spänning hela tiden. De här vågorna här har blivit rakt igen. Och hur funkar det då? Ja, men här finns det energi i den här. Och när den här är högt uppe här, då åker energin rakt fram, naturligtvis. Men den kommer också åka ner i kondensatorn och ladda upp den. Den var ju lite som ett batteri. Så när spänningen är uppe här, då räcker den både till att ladda upp batteriet och åka fram hit och driva det som ni tänker koppla in här. En lysdiod eller dator eller något. Men sen när spänningen här går ner igen och det inte finns någon spänning, då kommer det inte in någon spänning här.
Nej, men då finns det ju en spänning här som kan putta på lite extra. När den här spänningen försvinner så kan det här batteriet leverera spänning en stund. Sen när den levererat en stund, ja, men då kommer det en ny spänning igen som fyller på. Och därför kommer det som kommer ut att bli rakt, eller i alla fall nästan helt rakt. Så i det här fallet använder man kondensatorn för att jämna ut spänning. Man lagrar spänning, fyller på kondensatorn här uppe, tömmer ur kondensatorn här nere. Fyller på den, tömmer ur den. Fyller på den, tömmer ur den. Sen beror det på hur mycket last ni har här. Ska ni driva en liten lysdiod här? Ja, då går det åt en ganska liten kondensator. Ska ni driva slutsteg här och spela hög volym med subbas så det låter hela rummet? Då går det åt stora kondensatorer här. För då är strömmen så stor så att då måste man fylla på mycket energi då. Man kan säga att kondensatorer funkar som ett batteri, säger vi. Så om vi här nere har spänningen på skalan här och här borta har vi tid. Om vi då säger till exempel att vid tid 0, då har vi ingen spänning alls. Men då tar det en stund att fylla kondensatorn. Så den, man kan inte fylla på kondensatorn på en gång. Så när den här pumpar in spänning här och det åker ner ström i den här kondensatorn här. Den fylls på med energi. Så kan den inte fyllas omedelbart. Det tar en liten stund. Därför kan man rita uppladdningskurva. Det tar tid där nere. Om vi skulle sätta kanske några millisekunder på den här skalan här nere. Så skulle det ta några millisekund för att fylla på kondensatorn. Hur lång tid det tar, det beror på. Är det en sån här liten kondensator, då går det väldigt fort att fylla på den. Är det en stor kondensator, då tar det lång tid att fylla på den. Likadant är det ju när vi ska tömma ur den. Att om vi har massa energi i den och så ska jag tömma ut den, så kan jag inte få ur all energi omedelbart. Utan det kommer att ta en stund att få ur energin. Det kommer att ta någon millisekund eller så för att tömma ur energin. Och det här är både bra och dåligt. I det här fallet så är det helt okej. Vi fyller på den och så tömmer vi ur den. Fyller på den, tömmer ur den. Fyller på den, tömmer ur den. Och så får vi en likspänning ut som är snygg då. Men sen hade den ett användningsområde till. Den leder bara höga frekvenser. Så då får jag rita ett schema till. Här kommer det in. Här kommer det ut. Och vad är det som kommer in då? Ja, men här kanske det kommer in ljud till exempel. Det kommer in sång och det kommer in fiolspel och elgitarrer. Och det kommer in kanske basslag från någon trumma då. Och då är det så här, kondensatorn leder bara höga frekvenser. Så det är bara de höga frekvenserna som åker förbi. Låga frekvenser kommer inte åka igenom här. Så här kan man säga att det åker igenom fioler och elgitarrer och sånt kommer det, cymbaler och sånt kommer förbi. Men när man slår på basen eller spelar elbas, då kommer det ljudet inte förbi. Och det här, vilket ljud är det som är högt och lågt där? Det beror på hur stora kondensatorer vi har. Så kan man styra vilka frekvenser som ska åka förbi. Och det här använder man i filter till exempel när man ska köra, bygga högtalare eller bygga förstärkare. Så använder man kondensatorns egenskap av att den bara leder höga frekvenser. Så kondensatorer kan funka som batterier, ladda i och ladda upp. Kan användas när man ska göra om en ful DC-spänning till en snyggare DC-spänning. Och man kan använda kondensatorer för att sortera ut höga frekvenser från låga. Och det kan till exempel användas i ljud. Men det finns ju naturligtvis andra användningsområden för det där också. Ja. Nu tänker jag en liten sekund se om jag har glömt bort något. Man mäter kondensatorer då i kapacitans. Och det betecknas i C i schemat då. Och man mäter det där i farad. Kapacitans betecknas med C och mäts i farad. Till exempel 2200 mikrofarad. Alla värden finns inte. Men det finns ganska många olika värden att välja på. Ja, jag kan inte komma på något mer. Det där är nog det jag vill säga om kondensatorer.